Så packar jag upp en hörlur. En hörlur från Velo. Som ligger i en kartong. Den heter RH2500. Och det är en bra DJ-hörlur. Som säljer jättemycket av. Finns på www.bilagro.se. Och en väl tysk kvalitet. Här ser vi hörluren. Här ser vi sladden. Och där ligger den här lilla adaptern också. Det är stora kåpor. Bra. Väldigt bra kapslar, alltså hörlurskapslar. De är bekväma, stora och bekväma och mjuka och sköna. Och bra ljud. Och den här modellen, ska se vad det står för någonting. Det står en massa saker. Bra basdiskant. Det står också att den heter 225307. Så att om du tittar på www.bilagro.se så heter den här 225307. RH2500. Yes.